Välkommen tillbaka till den här andra delen av vårt bibelstudium om menigheten och Guds rike. För frågan är, vad händer med Guds rike i när vi kommer till apostlagärningarna eller apostlarnas gärningar? Var tog Guds rike vägen? Det intressanta är att uttrycket Guds rike förekommer kun 7 gånger i apostlarnas gärningar. Det är anmärkningsvärt få gånger med tanke på att det verkar vara så centralt hos Jesus. Vi såg att Matteus, Markus och Lukas hade uttrycket rike, Guds rike, himmelriket 105 gånger allt som allt. Det sägs några gånger förvisso att Jesus förkunnar Guds rike. Det är det första som sägs i apostlarna 1 och 3. Att han i 4 dagar visste sig för dem med lärjungarna, disciplerna och talte om Guds rike. Vi kan också läsa om hur Paulus blev helt 2 år i sin lejre bolig och tog emot alla där kom till ham i Rom. Han predikade om Guds rike och lärde dem om Herren Jesus Kristus med full frimodighet. Utan hindring. Så det förekommer några gånger, men samtidigt är det intressant att notera att lärjungarna, de låter inte bara som papegojor som upprepar Jesus. När vi hör duktiga och goda talare eller förkunnare så har vi en tendens att upprepa. Man kan nästan höra vem som har lyssnat på vem. Vem som är den förkunnarens favoritteolog och så vidare. Men lärjungarna, de sätter inte Jesu budskap på formel i den betydelsen att de börjar säga exakt samma sak som Jesus. Och vi får en liten hint, en liten antydan om det i den här sista versen när det sägs att Paulus predikade om Guds rike och lärde dem om Herren Jesus Kristus. Därför att det är ganska tydligt i apostlarna att de första kristna, de förkunnar inte först och främst Guds rike, utan de förkunnar Jesus Kristus. Vi ser det här i apostlarna 2 när Petrus talar till israeliterna. Han berättar berättelsen om Jesus från Nasaret, men den stannar inte vid hans död, utan den fortsätter med hans uppståndelse och hans upphöjelse. Han är upphöjd till Guds högra hand. Han har en konungaställning på Guds högra sida, en av de mest privilegierade ställena man kunde sitta på i antiken, på kungens högra sida. Och han är upphöjd Petrus, han avslutar med att säga att så skall det hela Israels hus vide, att den Jesus som ni har korsfästet har Gud gjort till både Herre och till Kristus. Han är både Herre och Messias, den smorde kungen. De tidiga kristna uppfattade att Jesus är gestaltningen, han är förkroppsligandet av detta riket. Det är möjligt att man upplevde att Guds rike var ett för abstrakt begrepp, så att man valde att göra det här mer konkret. Det handlar om en person där, som gestaltade och förverkligade detta rike, nämligen Jesus Kristus. För samtidigt är det väldigt tydligt att man uppfattade Jesus som kungen. De första kristna förkunnade Guds herravälde genom Jesus Kristus i nuet. Till och med så att det här blev ryktet om de första kristna. I Apostlagärningarnas gärningar kapitel 17 så läser vi om hur evangeliet kommer till Thessalonike. Och där så ställs de troende inför rätta. Och det blir ett uppror och folkets blir man anklagar apostlarna med följande ord, att det folk som har bragt hela världen i uppror är nu också kommit här till, och dem har Jason givit husly.
Det handlar aldrig i motstrid med kejsarens förskrifter. För det säger att en annan är konge, nämligen Jesus. Det går alltså rykten om att de förkunnar budskapet om en annan konge. Att Guds herravälde, Guds rike är förkroppsligat, gestaltat i Jesus Kristus som herre, som upphöjd. Och det blev till och med så att man uppfattade det här som ett hot mot de romerska kejsarna. Och det här blev en viktig anklagelsepunkt som de första kristna fick stå till svars inför, nämligen att man tillhör någon annan, man tillber någon annan än den romerske kejsaren som herre och gud. Så Guds herravälde är gestaltat i apostlagärningarna i Jesus Kristus, som är också menighetens herre. Så låt mig bara stanna lite grann vid den här relationen. Hur ska vi då tala om menigheten i relation till Guds rike? Är det samma sak? Och jag berättade om pastorn som välkomnade någon in i församlingen och sa välkommen in i Guds rike. Kan man säga så? Ja, kanske. Men jag vill fästa uppmärksamheten på att vi noterar hur det här återigen, hur ofta Jesus förkunnade Guds rike. Men det jag bara vill uppmärksamma dig på, det är ju att Jesus pratar om Guds rike. Men han pratar förvånansvärt sällan om menigheten. Det vill säga församling, ekklesia på grekiska, menigheten. Därför är det teologer som har hävdat att menigheten är egentligen ett misslyckande från Jesus sida. En brittisk teolog uttrycker det så här krasst: Jesus foretold the kingdom of God, but it was the church. Förlåt, Jesus foretold the kingdom of God, but it was the church that came. Det vill säga, Jesus förkunnade Guds rike, men vad hände efteråt? Ja, den kom, den kristna menigheten. Var det han hade tänkt? Önskade Jesus skapa en menighet? Eller var det Guds rike han tänkte sig? Eller var det i själva verket så att Guds rike och menigheten är samma sak? Ja, intressant att lägga märke till det är att det här begreppet ekklesia används bara två gånger utav evangelisterna. Två gånger finns det i Jesu mun, och det är vid båda tillfällena i Matteus evangelium. Först i kapitel 16: och jag säger dig att du är Peter, och på den klippe vill jag bygga min kirke. Där kommer ordet ekklesia, som är så vanligt för menighet hos Paulus. Och dödsriket porter ska icke få makt över den, och jag vill ge dig nöglarna till himmelriket, och vad du binder på jorden ska vara bundet i himlen, och vad du löser på jorden, det ska vara löst i himlen. Här pratar han om min kirke, om menigheten. Men notera också att menigheten blir inte detsamma som himmelriket, för det är menigheten som får nycklarna till himmelriket. Så för Jesus är det inte riktigt samma sak, Guds rike och menigheten. Andra gången det förekommer är i Matteus kapitel 18. Hörer han heller icke dem, så säg det till menigheten. Det handlar om vad man ska göra med en broder som har syndat. Och vill han icke en gång höra efter menigheten, ska han i dina ögne vara som en hedning och en tolder. Och här är det intressant att här kommer samma uttryck tillbaks från kapitel 16. Sannligen säger jag er, vad det binder på jorden ska vara bundet i himlen, och vad det löser på jorden ska vara löst i himlen. Detta är nycklarna till himmelriket. Återigen, himmelriket och menigheten är inte riktigt samma sak. Det är uppenbart att Jesus pratade om menigheten, att han tänkte sig någonting efter sin egen död som skulle leva vidare, men han kunde samtidigt också skilja mellan Guds rike och menigheten.
Så min konklusion är att Guds rike är icke detsamma som menigheten. Därför att det är egentligen viktigt att se vad som kommer först. Först kommer riket. Det vill säga att Jesus förlåter syndarna, att Jesus välkomnar de förlorade, att Jesus han upprättar människor, och det skapar i sin tur menigheten. Så det är egentligen riket som skapar menigheten, icke omvänt. Vi skulle också kunna säga att menigheten utgör fällskapet av de som har tagit emot riket. Det vill säga menigheten är den sociala gemenskap av de som har tackat ja till Jesus. Och då skapas den sociala gemenskapen som kallas för menigheten. Vi skulle också kunna säga att menigheten i förhållande till riket har ett uppgift att vittna om Guds herravälde. Församlingen och menigheten är ett uttryck för Guds herravälde, men har framförallt fått i uppdrag att vittna om det här herraväldet. Det vill också vara ett instrument för riket. Att riket kan utbredas genom församlingen, menigheten. Men riket kan också finnas utanför församlingen. Som jag berättade i tisdags om den här äldre damen som kom till tro. Riket kom till henne i lägenheten. Hon hade inte varit i någon kyrka på många, många år. Men hon fick uppleva smaken av Guds rike i sitt vardagsrum. Och menigheten är, som jag sa, också kallat till att utleva Guds herravälde. Det vill säga att gestalta detta herravälde. Det gör vi när vi tillber tillsammans i gudstjänst. När vi är på sommarstävne, vi uttrycker vad det är att leva i Guds rike. Men Guds rike kan komma till uttryck på andra ställen också. I din familj, på ditt arbete, i din klass, på skolan och så vidare. Guds rike kan ta gestalt bland människor i gemenskap. Jag ska lägga på en bild nu som jag tycker är en bra bild. Jag har lånat den ifrån församlingen Ictus i London, där de pratar mycket om Guds rike och att utbreda Guds rike. Och de spetsar till det lite grann, men det här är ändå en ganska tänkvärd bild när vi sätter menigheten i fokus i relation till att ha en gudsrikes tänkande i fokus. Där menigheten lätt utgår från människorna medan Guds rike utgår från Gud. Där menigheten blir fällskapet av dem som har tagit emot rike. Men när vi sätter Guds rike i centrum så blir det Guds herravälde och närvaro i världen. Det är lätt att vi, när vi pratar menighet, att det begränsas till menigheten. Medan Guds riket har ett mycket större tänkande och handlar inte bara om församling utan hela Guds skapelses upprättelse. När vi sätter menigheten i fokus så finns det en risk att målet är att vi ska få människor till kirken. Det är vårt mål. Ja, naturligtvis vill vi att människor ska få bli inkluderade i en social fällskap, gemenskap. Men när vi sätter gudsriket i fokus så blir målet att få kyrkan till världen. Och det här tycker jag är så viktigt att tänka på, inte minst som kristen ledare, där vi gärna vill bygga våra stora församlingar. Men kanske vår främsta uppgift som pastor och ledare, det är ju att utrusta människor för att kunna vara Guds rikes vittnen, salt och ljus på sina arbeten, i sina familjer, just utanför kyrkan. Det finns också en risk när vi sätter menigheten i fokus, att det finns en angst för att världen kan förändra menigheten, att vi bygger murar mellan världen och menigheten, en rädsla att världen kan påverka menigheten för mycket, vilket den naturligtvis kan. Men med Guds riket i fokus så är man obevist om att menigheten snarare kan förändra världen än tvärtom.
Jag tycker det är så viktigt att när vi pratar om Guds rike, att det här får bli en vision hos oss alla. Det handlar inte bara om kyrkan. Det handlar inte bara om menigheten, utan det handlar om att Gud vill ge dig en Gudsrikes vision för ditt liv. Jag pratade med en busschaufför för en tid sedan som var trött på sitt arbete och undrade, jag vill bli använd av Gud. Jag kanske ska göra något annat. Jag kanske ska bli missionär eller någonting annat. Och vi bad tillsammans att Gud skulle leda honom. Och att Gud skulle också få använda honom på hans jobb. Och jag träffade honom 3-4 månader senare efter vår bön tillsammans. Och han berättade om hur han hade börjat tänka om kring sitt jobb sen vi hade bett tillsammans. Där han hade beslutat sig för att hans arbete var den platsen där han skulle vara ett vittne just nu. Han skulle inte drömma sig bort till någonting annat. Så han hade beslutat sig för att för varje passagerare som gick på bussen så skulle han välsigna honom eller henne. Så han satt där och tittade på passageraren som klev på bord och de checkade biljett och så vidare. Och så välsignade han dem. Inte högt tydligt, men i sitt hjärta så uttalade han välsignelse. Och så berättade han om hur hans attityd till människor hade förändrats i det här. Han berättade om samtal han hade fått med passagerare. Samtal där passagerare hade blivit kvar på bussen efter att de hade nått ändhållplatsen och de började prata och han hade fått be för människor. Och också fört människor till tro. En kvinna, en psykeblejer, kom fram till mig och hon sträckte ut sina händer och så sa hon till mig: Mikael, kan du be för mina händer? Att mina händer får bli Jesu händer på mitt jobb. Och jag tyckte det var verkligen en så fint formulerat. För det handlar om en Guds rikes version. Hon ville vara sygeplayer, men hon ville överlåta sitt liv och sina händer att få varje patient, varje människa som hon vidrörde med sina händer, det skulle få vara Jesu händer. En så vacker bön, en så fin bön. Så kan du och jag få vara vittnets bärare oavsett var vi är, därför att vi har en större vision om Guds herravälde, vad Gud vill göra i och genom Jesus Kristus. Och jag vill bara avsluta med att läsa om hur Jesus beskriver det här riket, och jag tycker att det här är en uppmuntran för oss. Han fortalte sina lärjungar en annan liknelse. Han säger: himmelriket liknar ett senapsfrö som en man tog och sådde i sin mark. Det är mindre än alla andra frö, men när det växer upp är det större än alla andra planter och blir ett helt trä, så himlens fåglar kommer och bygger redet i dess grenar. Riket kan te sig väldigt litet. Du kan uppfatta att, vad kan jag göra? Ja, du kan göra någonting. Du kan så ett frö som kan vara ett gudsrikets frö som får växa i människors hjärtan. Som kan få bli någonting. Som kan få bli ett vittnesbörd om Gud. Gud vill använda dig. Och låt mig avsluta med att berätta om när en man ringde mig för en tid sedan. Det blåste, hörde jag i telefonen, och han presenterade sig. Och han presenterade sig och jag noterade vem det var. Det var min gamla klasskompis ifrån högstadiet. Vi gick i samma skola för över 30 år sedan. Jag hade inte sett honom sedan dess. Nu befann han sig på en oljeplattform ute på Nordsjön och det stormade runt omkring.
Och jag hörde att han hade druckit, att han var lite påverkad också. Men han grät i telefonen och han sa att mitt liv är i spillror. Kan du be för mig, Mikael? Och vi bad tillsammans och han ringde lite senare och vi fick prata mer. Och jag frågade honom, hur kom det sig att du ringde mig efter 30 år? Och nu hade den här mannen efter våra samtal beslutat sig för att bli en kristen. Men det han sa till mig var att jo, det var när vi gick i skolan tillsammans. Vi stod vid våra skåp där vi hade våra böcker och så vidare. Och då hade vi ett samtal och du vände dig till mig i det samtalet och sa till mig att du borde bli en kristen du också, Thomas. Och den där lilla fröet som jag hade sått för 30 år sedan hade nu burit frukt. Du borde också bli en kristen. Så när han hamnade i kris i livet så ringde han mig och påminner mig om att du borde också bli en kristen. Han blev en kristen och han är bevarad idag. Han träffade en fantastisk kristen kvinna och de gifte sig senare och lever idag tillsammans med Gud. Det var ett litet frö. Jag hade ingen aning om att jag ens hade sagt det där till honom. Jag minns inte att jag sa det. Men Guds ande hade låtit det där fröet få växa i honom och det hade blivit ett stort trä. Guds rike finns mitt ibland er. Guds rike kan vara litet som ett senapsfrö, men det kan också växa och bli någonting väldigt stort. Låt oss be tillsammans. Och vi ber med den bönen som Herren Jesus lärde oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, heliget blive ditt namn. Kom med ditt rike. Ske din vilje som i himlen, således också på jorden. Giv oss idag vårt dagliga bröd och förladas oss vår synd, vår skuld, som också vi förlader våra skuldner. Och led oss icke in i fristelse, men fri oss från det onde. För ditt är riket och makten och äran i evighet. Amen.